Apropå att gå direkt någonstans så ska vi nu gå direkt till Hans Rosling som befinner sig i Malmö. Och det handlar naturligtvis om läget för de många flyktingar som försöker ta sig in i Europa och det blir allt svårare. Alltså i Budapest i Ungern så fortsätter tågen att vara stängda och folk som försöker ta sig vidare till Tyskland och i vattnet i Medelhavet så börjar det bli allt farligare. Och på sociala medier så fortsätter initiativen för att hjälpa flyktingar både genom att skicka hjälp på plats men även begära att EU ska ta emot flera flyktingar. Senast ett initiativ från en känd isländsk författarinna som har startat ett upprop för att landet ska ta emot flera flyktingar. Hans Rosling, du har ju också varit själv ute på sociala medier. Du har gjort en kortfilm som har setts av mer än 2 miljoner och delats av många. Där du förklarar varför människor på flykt väljer den farliga vägen som är dyrare än att flyga. Berätta. Ja, de väljer det ju inte. De har inget annat val. Därför att våra myndigheter i Sverige och de andra europeiska länderna har på ett mycket försåtligt och listigt sätt, skulle man kunna säga, gjort det omöjligt för dem att flyga. Det som slår en när man tänker efter, de betalar ju mer än 10 000 kronor per person för de här vägarna som de kommer på, eller om de åker över havet. Men det kostar ju bara 3 000 att flyga. Varför gör de inte det? Jo, därför att myndigheten har överlåtit ansvaret på de kommersiella flygbolagen att stoppa dem. Mm. Och du hänvisar alltså i det här till ett direktiv från 2001 som EU har. Att man inte får släppa in folk på flyget om de inte har ett giltigt visum. Annars så är det flygbolagen som måste stå för kostnaderna för de här personerna att skickas tillbaka. Vad är det som är unikt med det här direktivet? Ja, men märk väl. Nej, du måste läsa lite noggrannare. Det står också att det här gäller inte för flyktingar. För flyktingar har ju rätt att komma över gränsen. Och därmed så har man överlåtit till flygbolaget att vid incheckningsdisken bestämma vem som är flykting och vem som inte är flykting. Och det är ju väldigt svårt att göra på en halv minut när Invandrarverket inte ens kan göra det på ett halvt år. Det är det som är det försåtliga. Och vad händer då om flygbolaget tar med sig en person som vill komma hit för att jobba? Jo, då måste flygbolaget betala för ett halvt år, ett år i asylboendet och för hemtransporten. Och det blir ungefär 100 000 spänn för flygbolaget. Så flygbolaget väljer att inte släppa ombord någon. Mm. Och det är så det är. Jag har gjort ett litet exempel här. Jag lyckas hitta några legopersoner här. Om det här är de människorna som vill fly där borta och så vill de ta sig hit. Då har vi byggt ett stort staket här. Och den mur som Sverige har skapat vid incheckningsdiskarna, den är mycket högre och tätare än den som man har byggt i Ungern. Det finns inte en chans att komma på planet därför att bolagen stoppar dem. Men de är i sin fulla rätt att flyga. Och därför så är det absurda att de här människorna som försöker ta sig hit bort, de kan inte åka i ett flygplan. Utan de måste ta sig över havet eller försöka ta sig över den här muren och slå sig och skada sig. Och när de sen kommer hit, då säger vi välkomna, ni har rätt att vara här. Men det är ett väldigt konstigt sätt i vilket man reglerar vilka som kan komma. Men just när det gäller det här att kunna inte få flyga eller sitta på flyget om man inte har ett giltigt visum. Det hade funnits före det här direktivet och det är inte så unikt för just EU. Men vad ser du för ett alternativ? Man har pratat till exempel om att personer kan söka asyl i nära området. Men märk väl att det står det där gäller inte för flyktingar. Flygbolaget har full rätt att ta på en flykting, men de måste bestämma vem som är flykting eller inte. Och därför har man i praktiken förhindrat det. Man kan säga så här att Europas länder gör allt vi kan för att hindra människor att komma hit och sen utnyttja den rättighet som de har att få asyl när de kommer från en krigssituation. Det är det som är det absurda. Hans, kort, vad skulle du vilja se för förändring? Jag skulle vilja se att man diskuterar det här ärligt. Nu blir det ju helt slumpmässigt vilka som kan komma hit och vilka som inte kan komma hit. Man skulle ju till exempel kunna låta de här människorna ansöka om asyl på ambassaderna i de här länderna i krisområdet. Då skulle de kunna få ett pass eller en resehandling och kunna resa på ett lugnt och säkert sätt. Det var ju det Raoul Wallenberg gjorde. Han gav människor resehandlingar, men sådana finns inte på de här ambassaderna nu. Man tar inte ens emot en ansökan.
Mm. Det här är ju, och så spenderar man alla sina pengar när man ska komma. Annars kunde man ju betala för sig själv när man kom. Hans Rosling, tack så mycket för att du varit med oss. Klockan är 8, dags för Rapport.